Lektion 1. Navigera livets utmaningar. Du verkar lite distraherad idag. Vad tänkte du på? Bara lite problem med jobb och familj. Det har varit mycket att hantera. Jag förstår. Att balansera båda kan vara ganska utmanande. Det är det verkligen. Ibland känner jag mig dragen åt så många olika håll. Har du haft möjlighet att diskutera dessa frågor med någon? Jag har pratat med några vänner, men jag känner mig fortfarande överväldigad. Att dela känslor kan hjälpa, men det räcker inte alltid. Precis. Jag önskar att jag hade en magisk lösning som gjorde allting enklare. Om bara livet kom med en manual, eller hur? Det vore ganska bekvämt. Hur är det med dig? Har du mött liknande utmaningar? Det har jag. Arbetet har varit krävande på sistone, och det ökar stressen under familjetiden. Det låter tufft. Hur hanterar du pressen? Jag försöker prioritera uppgifter och sätta gränser. Det hjälper lite. Det är ett smart tillvägagångssätt. Jag måste komma ihåg att sätta gränser också. Det är viktigt för att upprätthålla balansen. Har du hittat några specifika strategier som fungerar bra för dig? Att ta korta pauser under dagen hjälper mig att rensa tankarna. Det borde jag prova. En liten paus kan göra stor skillnad. Det kan det verkligen. Tveka inte heller att be om hjälp när du behöver det. Du har rätt. Ibland försöker vi göra allting ensamma. Kom ihåg att du inte är ensam om detta. Jag finns här för att stötta dig. Tack. Det är tryggt att veta att jag har någon att lita på. Tillsammans kan vi hantera dessa utmaningar och hitta lösningar. Lektion 2. Vikten av respekt. Att närvara vid en begravning anses vara ett tecken på respekt, eller hur? Ja, det är det verkligen. Det visar hur mycket vi värdesätter personens liv. Många människor reser ofta långa sträckor för att delta i en begravning. Det är så sant. Det säger en hel del om deras relationer. Jag har alltid beundrat den hängivenheten. Den återspeglar djup tillgivenhet och lojalitet. Det gör det. Begravningar för människor samman och låter dem dela sin sorg. De ger också ett utrymme för att fira personens liv, eller hur? Absolut. Att dela berättelser kan ge tröst åt de som sörjer. Har du någonsin varit på en begravning som lämnat ett bestående intryck på dig? Ja, jag var med på min mormors begravning. Det var innerligt och minnesvärt. Jag kan föreställa mig det. Begravningar påminner oss ofta om familjens betydelse. Precis. De förenar oss i vår gemensamma förlust och kärlek till de bortgångna. Det är intressant hur seder och traditioner kan skilja sig åt. Ja. Vissa kulturer firar livet med livfulla ceremonier, medan andra är mer dämpade. Oavsett stil förblir essensen densamma, att visa respekt. Ja, sannoliken.
Vi hedrar de som gått bort genom att vara närvarande och stöttande. Det är en kraftfull påminnelse om vilken inverkan ett liv kan ha på många. Mycket sant. Det uppmuntrar oss att vårda våra egna relationer medan vi kan. Här är det dags att hedra de vi förlorat och stötta varandra. Lektion 3. Att bygga en säkrare framtid. Det är viktigt att vi skapar en tryggare plats för den här generationens barnbarn. Jag håller helt med. De förtjänar en värld med färre faror. Jag befarar dock att en stor del av världen känns otrygg för den här generationen. Det är sant. Det finns många utmaningar vi står inför idag. Från klimatförändringar till sociala frågor verkar problemen överväldigande. Ja, och det är vårt ansvar att ta itu med dem för kommande generationer. Vad anser du är det första steget vi bör ta? Jag tycker att utbildning är avgörande. Kunskap möjliggör förändring. Absolut. Att utbilda ungdomar om säkerhet och ansvar är avgörande. Och vi måste också främja vänlighet och empati bland dem. Vänlighet kan skapa en dominoeffekt och uppmuntra andra att agera på samma sätt. Ja, visst. En stödjande kultur kan leda till ett tryggare samhälle. Har du märkt några positiva förändringar i ditt samhälle nyligen? Ja, det har skett en ökning av grannsamverkansgrupper. Det är uppmuntrande. Människor vidtar proaktiva åtgärder för att skydda varandra. Samhällsengagemang är viktigt. Det gör att alla känner sig mer sammankopplade. Jag tror att vi tillsammans kan bygga en ljusare framtid. Ja, och varje liten ansträngning räknas. Vilka råd skulle du ge till någon som vill göra skillnad? Jag skulle säga att man ska börja lokalt. Små åtgärder kan leda till betydande förändring. Det är ett utmärkt råd. Det handlar om att ta första steget. Tillsammans kan vi inspirera andra att följa med oss i detta uppdrag. Här är målet att skapa en tryggare värld för kommande generationer. Lektion 4. Avmaskering. Det är intressant hur våra vänner ibland inte ens vet vilka vi egentligen är. Det är sant. Halloween är en perfekt tid att utforska olika sidor av oss själva. Absolut. Vi bär masker och kostymer, vilket avslöjar delar av våra personligheter. Och det är fascinerande hur människor uttrycker sig kreativt. Ja, men det får mig också att tänka på hur vi gömmer oss bakom våra vardagliga roller. Jag förstår det. Vi känner ofta press att anpassa oss till förväntningarna. Precis. Halloween låter oss bryta oss loss från de begränsningarna. Och det bästa med Halloween är godiset, förstås. Och jag håller helt med. Spänningen i att samla godis är oöverträffad. Det väcker sådana glada minnen från barndomen. Jag minns hur jag sprang från hus till hus, ivrig att fylla min väska. Ja. Och att bita godis med vänner var alltid en höjdpunkt. Vilken sorts godis fick du helst?
Jag älskade chokladkakor. Speciellt de med karamell. De där är jättegoda. Jag har alltid gillat gummibjörnar. Gummibärar är en klassiker. De ger en rolig, seg konsistens. Halloween kombinerar verkligen glädjen av godis med spänningen av att förkläda sig. Precis. Det är en chans att fira fantasi och kreativitet. Kanske borde vi planera en egen Halloween-träff nästa år. Det låter som en fantastisk idé. Vi skulle kunna ha en utklädningstävling. Det skulle jag älska. Det skulle vara ett fantastiskt sätt att sammanföra vänner. Och vi kan se till att alla känner varandra lite bättre till slut. Här är det dags att fira Halloween och avslöja vårt sanna jag. Lektion 5. Snack. Har du någonsin tänkt på hur många snacksalternativ det finns nu för tiden? Det har jag verkligen. Tostitos, Cheetos och Fritos är bara några av de populära valen. Ja. Var och en har sin egen unika smak och dragningskraft. Jag tycker om Tostitos med salsa. De är ett perfekt par. Det låter gott. Personligen älskar jag Cheetos för deras ostiga krispighet. Cheetos är en klassiker. De är svåra att motstå. Visste du att Frito-Lay har en marknadsandel på 28% internationellt? Det är imponerande. De dominerar verkligen snacksindustrin. Det är fascinerande hur de lyckas hålla sig på topp. Deras utbud av produkter måste spela en betydande roll i den framgången. Precis. De tillgodoser olika smaker och preferenser runt om i världen. Deras utbud av produkter måste spela en betydande roll i den framgången. Precis. De tillgodoser olika smaker och preferenser runt om i världen. Doritos är fantastiska. Jag älskar de djärva smakerna de erbjuder. Har du någonsin provat att blanda olika snacks? Det har jag. En mellanmålsblandning av Tostitos och Cheetos är förvånansvärt gott. Det låter som en rolig kombination. Det borde jag testa någon gång. Det borde du definitivt. Det är som en smakexplosion. Snacks kan föra människor samman. De gör vilken sammankomst som helst trevligare. Absolut. Vad vore en fest utan en mängd olika snacks? Här ska man njuta av snacks och dela goda stunder. Lektion 6. Utforska nya platser. Jag har en idé. Vad sägs om att utforska en charmig kuststad i närheten? Det låter härligt. Jag älskar kuststäder. De har en sådan unik charm. Absolut. Den friska havsluften är uppfriskande och utsikten är fantastisk. Jag kan redan föreställa mig de pittoreska gatorna kantade av färgglada hus. Ja. Och det finns ofta pittoreska butiker och lokala marknader att utforska. Jag tycker om att besöka lokala marknader. Där kan man hitta unika skatter. Precis. Dessutom är färska skaldjur ett måste i kuststäder.
Jag ser fram emot att prova några lokala rätter. Har du några rekommendationer? Jag har hört att musselsoppan är exceptionell i den staden. Det låter gott. Jag kan inte motstå en god skål musslor. Och vi borde definitivt ta en promenad längs stranden efteråt. En strandpromenad är ett perfekt sätt att avsluta en måltid. Tänk dig att titta på solnedgången över havet medan vi promenerar. Det skulle vara magiskt. Jag älskar färgerna i en solnedgång. Låt oss inte glömma möjligheten att ta lite bilder. De ögonblicken vill jag absolut föreviga. Då är det avklarat. En dag av utforskning och avkoppling väntar oss. Jag kan knappt vänta. Det låter som ett perfekt äventyr. Här är det dags att upptäcka nya platser och skapa underbara minnen. Lektion 7. Resepreferenser. Jag har funderat på vår nästa semester. Båda låter fantastiska. Ja, det finns så många alternativ. Föredrar du aktiva eller avslappnade resor? Jag tycker om aktiva resor. Vandring och att utforska nya platser är spännande för mig. Det är underbart. Aktiva resor kan vara väldigt uppfriskande. Precis. Det är något givande med att nå toppen av ett berg. Jag håller med. Men jag uppskattar också avslappnade resor. Verkligen. Vad tycker du om med dem? Avslappnade resor ger mig möjlighet att slappna av och ladda batterierna. Det är skönt att ta det lugnt. Det är en giltig poäng. Ibland behöver vi alla en paus från stressen. Ja. En strandsemester med en bra bok låter perfekt. Stranden. Jag kan se lockelsen. Sand, sol och avkoppling. Precis. Men jag älskar också att utforska lokal kultur i lugn takt. Kulturella upplevelser kan vara berikande, oavsett tempo. Ja, visst. Vad sägs om att kombinera båda typerna av resor? Det låter som en fantastisk idé. Lite äventyr och lite avkoppling. Ja. Vi skulle kunna vandra några dagar och sedan koppla av på en resort. Det vore det bästa av två världar. Jag är med. Perfekt. Låt oss börja planera vår drömresa snart. Här är spännande äventyr och fridfulla utflykter. Lektion 8. Planering för äventyr. Jag tycker det är en jättebra idé att utforska lite nya platser tillsammans. Jag håller helt med. Se bara till att notera platsen för framtida bruk. Det är ett smart förslag. Jag ska anteckna för att komma ihåg varje plats. Det kan vara lätt att glömma detaljer om vi inte skriver ner dem. Precis. Jag vill inte missa möjligheten att återbesöka platser vi tycker om. Dessutom kommer det att hjälpa oss att planera våra nästa äventyr mer effektivt. Har du någonsin varit på det där charmiga lilla bageriet i närheten? Det har jag inte. Jag har hört fantastiska saker om deras bakverk.
Vi borde definitivt inkludera det i vår lista över utforskningar. Ja. Jag kan redan föreställa mig de ljuvliga dofterna som strömmar från bageriet. Och vi kan ta med oss lite godsaker på våra utflykter. Det låter perfekt. Ett mellanmål förhöjer alltid upplevelsen. Vilka andra platser tycker du att vi borde notera? Det finns ett konstgalleri som jag har velat besöka. Det låter spännande. Jag älskar att upptäcka lokala konstnärer. Jag med. Det är ett fantastiskt sätt att uppskatta kreativiteten i vår gemenskap. Jag lägger till det på listan. Hur är det med utomhusaktiviteter? Vi skulle kunna kolla in den botaniska trädgården. Den är vacker den här tiden på året. Fantastisk idé. Naturen ger alltid energi. Jag är exalterad över alla dessa planer. Det kommer att bli ett fantastiskt äventyr. Här är det dags att utforska nya platser och skapa minnen som varar. Lektion 9. Stunder på sociala medier. Hej, har du sett bilderna jag publicerade på sociala medier idag? Det gjorde jag. De såg fantastiska ut. Vart togs det? De var på den nya konstutställningen i stan. Det var ganska imponerande. Jag har hört mycket gott om den utställningen. Vilket var ditt favoritverk? Det fanns en fantastisk väggmålning som verkligen fångade min uppmärksamhet. Det låter vackert. Jag älskar väggmålningar. De ger så mycket karaktär till en plats. Absolut. Jag tog några närbilder för att framhäva detaljerna. Jag märkte det. Dina fotokunskaper blir bättre för varje gång. Tack. Jag försöker förbättra mina kunskaper. Tycker du att jag borde posta mer? Definitivt. Dina foton inspirerar andra att utforska nya platser. Jag uppskattar det. Det är kul att dela erfarenheter med vänner. Vad mer fångade du? Jag tog också en bild av en udda installation med ljusa färger. Jag såg det. Det såg ut som något ur en dröm. Eller hur? Det fick mig att känna mig som ett barn igen, full av förundran. Det är de bästa stunderna. Konst har ett förmåga att skänka glädje. Jag håller med. Jag hoppas att fler besöker utställningen efter att ha sett mina foton. Jag är säker på att de kommer att göra det. Din entusiasm är smittsam. Tack. Vi kanske kan gå tillsammans nästa gång. Det låter som en jättebra plan. Jag skulle gärna uppleva det med dig. Här är det dags att fånga fler minnesvärda ögonblick tillsammans. Lektion 10. Planering av boende. Jag har goda nyheter. Jag hittade ett mysigt vandrarhem nära stadens centrum. Det låter fantastiskt. Ligger det inom vår budget? Ja, det är förvånansvärt prisvärt. Jag var ganska nöjd. Perfekt. Att vara nära stadens centrum gör det så mycket enklare att utforska. Precis. Vi kan promenera till många sevärdheter därifrån.
Jag älskar idén att fördjupa oss i den lokala kulturen. Och vandrarhem ger ofta en chans att träffa andra resenärer. Det är sant. Det kan leda till en del intressanta samtal. Har du någonsin bott på vandrarhem förut? Det har jag. Det var en rolig upplevelse och jag träffade några fantastiska människor. Jag ser fram emot det. Vilka bekvämligheter erbjuder detta vandrarhem? Jag tror att de har gratis wifi och ett gemensamt kök. Ett gemensamt kök är toppen. Vi kan spara pengar genom att laga lite mat. Ja. Dessutom kan vi prova lokala ingredienser och laga mat tillsammans. Det låter härligt. Jag tycker om att laga mat med vänner. Det kommer att bli ett äventyr. Har du kollat recensionerna? Det gjorde jag. Recensionerna är mestadels positiva, vilket är lugnande. Det är skönt att höra. Det ger oss sinnesro. Jag tror att den här resan ser ut att bli riktigt minnesvärd. Jag håller med. Här väntar spännande resor och nya upplevelser. Ja. Låt oss slutföra våra planer och få ut det mesta av vår tid tillsammans. Lektion 11. Planering av resan. Jag tycker att planen låter ganska rimlig för vår resa. Jag håller med. Jag är exalterad över att utforska nya platser. Hur lång tid tar resan vanligtvis till vår destination? Det tar vanligtvis ungefär 2 timmar med tåg. Det är inte för länge. En tågresa kan vara riktigt trevlig. Absolut. Det ger oss chansen att se landskapet längs vägen. Föredrar du tåg framför bilkörning? Det gör jag. Tåg låter mig slappna av och njuta av utsikten utan att oroa mig för trafiken. Det är sant. Dessutom kan vi prata och njuta av snacks under resan. På tal om snacks, vi borde förbereda några inför resan. Bra idé. Jag tar med mig lite smörgåsar och frukt. Jag ska packa lite kakor. De är alltid en succé. Perfekt. Vilken tid bör vi planera att åka? Om vi tar morgontåget kan vi ha hela dagen på oss att utforska. Jag gillar den planen. Tidiga äventyr är ofta de bästa. Ja. Dessutom kan vi undvika folkmassorna senare på dagen. Jag kan knappt vänta. Den här resan kommer att bli full av roligheter. Ja, verkligen. Här är chansen till nya äventyr och att skapa underbara minnen. Ja, låt oss förbereda oss för en oförglömlig resa. Lektion 12. Förstå digital kommunikation. Har du någonsin funderat över hur kommunikationen har utvecklats i den digitala tidsåldern? Det har jag verkligen. Det är fascinerande hur vi får kontakt nu, särskilt via nyhetsgrupper på internet och e-postutbyten. Ja. Det finns 3 grundläggande typer av kommunikation som sticker ut. Vilka är de typerna? Den första är synkron kommunikation, där deltagarna interagerar i realtid. Det låter rimligt.
Exempel inkluderar videosamtal och livechattar. Precis. Det är omedelbart och möjliggör omedelbar feedback. Vad gäller den andra typen? Den andra är asynkron kommunikation, som inte kräver samtidig deltagande. Gillar du e-postmeddelanden och foruminlägg? Det gör att folk kan svara när det passar dem. Precis. Det ger individer tid att tänka och formulera sina svar. Det är en stor fördel, särskilt för komplexa ämnen. Ja, det är det. Och vad tror du att den tredje typen är? Jag tror att det är hybridkommunikation, som kombinerar både synkrona och asynkrona element. Korrekt. Detta inkluderar plattformar där meddelanden kan skickas och tas emot vid olika tidpunkter men ändå möjliggöra interaktion i realtid. Det är intressant. Det erbjuder flexibilitet, vilket är avgörande i dagens snabba värld. Jag håller med. Att förstå dessa typer av kommunikationsförmågor kan förbättra våra kommunikationsförmågor. Absolut. Det är viktigt att välja rätt metod för det budskap vi vill förmedla. Här gäller att bemästra digital kommunikation och förbättra våra kontakter. Lektion 13. Avskedets betydelse. Har du någonsin funderat på att planera din egen begravningsgudstjänst innan du dör? Det har jag. Det verkar vara ett intressant koncept, eller hur? Det gör det. Många försöker anpassa tjänsten till deras personlighet. Precis. Det gör att individer kan lämna ett bestående intryck. Vilka element tycker du är viktiga att inkludera? Jag tror att personliga detaljer, som favoritlåtar och foton, skulle vara viktiga. De detaljerna kan verkligen återspegla en persons liv och passioner. Ja. Det är ett sätt att fira deras unika resa. Har du funderat på vilken musik du vill spela? Jag tror att jag skulle välja något upplyftande, kanske en klassisk rocklåt. Det låter perfekt. En livlig atmosfär kan hjälpa vänner och familj att minnas glädjen. Precis. Det är viktigt att fokusera på det positiva. Det låter perfekt. En livlig atmosfär kan hjälpa vänner och familj att minnas glädjen. Precis. Det är viktigt att fokusera på det positiva. Vill du ha några specifika dekorationer? Och kanske skulle det kunna vara en del av gudstjänsten att dela berättelser och minnen. Jag älskar det. Det gör att alla kan knyta an till varandra och minnas. Begravningar behöver inte vara dystra tillställningar. De kan vara livets firanden. Just det. Det handlar om att hedra personen och deras arv. Här gäller det att leva livet fullt ut och planera meningsfulla avsked. Ja. Låt oss uppskatta varje ögonblick och inspirera andra att göra detsamma. Lektion 14. Tågresornas underverk. Jag tycker det är fascinerande hur dessa tåg transporterar människor över hela landet så snabbt och effektivt. Absolut. Tågresor är ett av de bästa sätten att se ett land. Det är det.
Tåg kan tillryggalägga stora sträckor på så kort tid. För att inte tala om att de erbjuder ett bekvämt sätt att resa. Precis. Jag älskar att kunna gå runt under resans gång. Och utsikten från fönstren kan vara hisnande. Ja. Det är som att titta på en film som utspelar sig utomhus. Tåg används väl också för att transportera människor över olika terränger. Ja. De kan resa genom städer, berg och till och med över floder. Det är imponerande. Det är fantastiskt hur mångsidigt det är att resa med tåg. Dessutom är det ofta mer miljövänligt än att köra bil. Helt sant. Att åka tåg minskar koldioxidutsläppen. Jag önskar att fler skulle överväga tågresor som ett alternativ. Jag håller med. Det kan vara en fantastisk upplevelse. Vad är din favoritdel med att resa med tåg? Jag älskar spänningen i att anlända till en ny destination. Den känslan av äventyr är svår att slå. Här är för fler tågresor och upptäcktsfärder tillsammans. Ja. Låt oss få ut det mesta av våra resor och njuta av varje ögonblick. Lektion 15. Resebudgetering. Jag har kollat rumspriserna för vår resa, och de är ganska rimliga. Det är fantastiska nyheter. Det betyder att vi kan njuta av fler aktiviteter. Precis. Med rimliga priser slipper du oroa dig för den kostnaden. Det är en lättnad. Boendekostnaderna kan snabbt öka. Ja visst. Det är alltid trevligt att hitta ett bra erbjudande. Har du hittat ett ställe med bra recensioner? Ja, jag hittade ett charmigt hotell som har utmärkta betyg. Underbart. Det är viktigt att bo någonstans bekvämt. Och läget är perfekt för att utforska staden. Det låter perfekt. Närhet till sevärdheter kan spara oss tid. Absolut. Vi kan maximera vår upplevelse utan att slösa timmar på resor. Vilka andra bekvämligheter erbjuder hotellet? De erbjuder gratis frukost och wifi, vilket är ett plus. De är viktiga. En bra frukost ger bränsle åt våra äventyr. Ja. Dessutom innebär gratis wifi att vi kan hålla oss uppkopplade. Har ni funderat på hur många nätter vi ska stanna? Jag tänkte på 4 nätter. Det borde räcka för att se allt. Det låter perfekt. Vi kan planera vår resplan kring det. Toppen. Jag slutför bokningen snart. Jag är så exalterad över den här resan. Den kommer att bli fantastisk. Här är en blick på ett välbudgeterat äventyr fyllt med minnen. Lektion 16. Lärdomar från det förflutna. Det är fascinerande att fundera över hur vissa frågor inte har uppfattats tidigare i samhället. Jag håller helt med. Om vi hade insett dessa problem ett decennium tidigare, på 50-talet, hade det besparat så många problem. Absolut. 50-talet var en tid av betydande social förändring,
Men många utmaningar förblev oåtgärdade. Ja. Medvetenhet är avgörande för framsteg. Utan den upprepar vi samma misstag. Precis. Tror du att folk helt enkelt inte var medvetna om det? Eller var det mer komplicerat? Jag tror att det var en kombination av båda. Kulturella normer påverkade ofta uppfattningarna. Det är en giltig poäng. Människor tenderar att acceptera status quo utan att ifrågasätta den. Och det kan leda till en cykel av missförstånd och konflikter. Tänk hur annorlunda världen hade varit om dessa utmaningar hade erkänts tidigare. Det är spännande att tänka på. Tidiga insatser kunde ha förändrat liv. Ja. Att ta itu med problem som ojämlikhet och diskriminering tidigare hade haft en betydande inverkan. Det är en påminnelse om att vi måste lära av historien för att skapa en bättre framtid. Absolut. Vi kan hedra dessa svårigheter genom att sträva efter medvetenhet och förståelse. Här gäller det att inse lärdomarna från det förflutna och arbeta för ett mer rättvist samhälle. Ja. Tillsammans kan vi bidra till att skapa en värld som värdesätter tydlighet och medkänsla. Lektion 17. Utforska med en budget. Jag förstår att det kan vara dyrt att utforska nya platser. Oroa dig inte. Det finns sätt att utforska nya platser med en begränsad budget. Verkligen. Jag skulle gärna höra dina tips. Först, överväg att använda kollektivtrafik istället för taxi. Det är en jättebra idé. Det är ofta mycket billigare och bekvämare. Precis. Dessutom får du se mer av den lokala kulturen på vägen. Hur är det med boende? Hotell kan vara ganska dyra. Överväg att bo på vandrarhem eller pensionat. De erbjuder överkomliga priser. Det låter intressant. Jag har hört att vandrarhem kan vara ganska roliga. Det är det. Du kan träffa andra resenärer och dela erfarenheter. Hur är det med mat? Att äta ute kan snabbt tära på budgeten. Prova lokala marknader och gatumat. Det är utsökt och prisvärt. Jag älskar gatumat. Det är ett fantastiskt sätt att smaka på autentisk mat. Ja. Och många städer erbjuder gratis rundvandringar. Verkligen. Det är fantastiskt. Jag tycker om att lära mig om platsers historia. Kom bara ihåg att ge guiden dricks om du uppskattade rundturen. Det är rättvist. Jag uppskattar ditt råd. Att resa med en budget kan vara ett äventyr i sig. Här är det dags att upptäcka nya platser utan att ruinera sig. Lektion 18. Hemmets bekvämligheter. Det här vardagsrummet är så inbjudande. Jag älskar soffbordet och soffan här inne. Jag håller med. Det skapar en perfekt atmosfär för avkoppling. Jag gillar att sitta här och varva ner efter en lång dag. Absolut. Det finns något trösterikt med det här utrymmet. Har du någon favoritplats i soffan? Det gör jag.
Jag föredrar hörnet där jag kan krypa upp med en bra bok. Det låter härligt. Jag tycker om att sitta mitt i huset, där jag kan se allt. Det är trevligt att ha alternativ. Varje ställe erbjuder en annan atmosfär. Precis. Ibland gillar jag att smutta på en kopp kaffe medan jag njuter av utsikten. Kaffe bidrar till mysigheten. Har du någon favoritblandning? Jag älskar en fyllig, mörk rostning. Den ger mig den energi jag behöver. Jag föredrar en lättare rostning. Det känns uppfriskande på morgonen. Det är ett utmärkt val. Har du provat olika bryggmetoder? Det har jag. Jag tycker om att använda en French press för en stark smak. En French press är fantastisk. Den förhöjer verkligen smaken. Kanske borde vi ha en kaffeprovning här någon dag. Det låter som en rolig idé. Vi kan bjuda in några vänner. Ja. Det skulle vara ett härligt sätt att njuta av denna mysiga plats tillsammans. Här finns många avkopplande stunder och trevliga samtal.